Here I have the hotel Lady Hamilton in Old Town, Stockholm. Probably early 80s. No, I suggest maybe 70s. Nice elevator shaft. Take a look. Up there. Nice. It sounds a lot. This is just a classic leveling, huh? Where's the top floor? It's a very old hotel. Very beautiful too. Here's an emergency exit. Elevator left. It sounds a lot, that elevator. Here it is. Tar du bilder? Och videoklipp snabbt där om det blir mest. Batterierna tar slut. Det var långsamt neråt. Men det är fint, det är ju glasigt. Ja. Nästan. Den sista biten. Det fick liksom en del upp och en del upp. Och nästan. Liksom. Ja. Jag får nöja mig med det. And that's it.